Ja, då sitter jag med Henrik Holmström och han har fått provköra den nya FH 500 iSafe. Och vi har kört ner till Mönsterås, fullastad. Hur många ton var det ner? 64. Och så åkte vi Tomme hem och så tänkte jag fråga lite, hur tyckte du upplevelsen mot din 540 var? Jo, men nu är jag ju van, nu åker jag ju 540 och 13 i vanliga fall, så att bilen känns starkare, det är ett annat vrid, turbotrycket är högre på lägre varv och ja, det är en stabil och jämn gång på bilen. Mm. Att vi gjorde det här testet var ju lite att kolla lite med bränslet och vad har du att säga om bränsleförbrukningen på bilen? Idag har det varit en väldigt realistisk dag. Vi har ju liksom inte fuskat på något vis eller gjort något, utan jämför man med min vanliga bil typ som igår då, så tror jag nog att vi är 67 deciliter under en vanlig 540-13. Så det är ju väldigt stor skillnad. Mm. Är det något du kan tänka dig att köra med i skogen, tror du? Absolut. Nu har jag kört lite kort, men skulle gärna vilja prova den kanske lite mer på skogsvägen, men kraften finns ju i bilen, det känns ju helt klart, så att jag kunde nog tänka mig att prova en sån här. Då tackar vi från Finnes lastvagnar för att du ställde upp för den här dagen. Tack. Tack själv.